Hur tänker ni att de höga kostnaderna för stafetter ska minskas? Det här är en av de absolut viktigaste frågorna. Hur vi råder bot på de skyhöga kostnaderna för inhyrd personal. De hänger ihop med tidigare frågor som vi har diskuterat här ikväll. Jag tror att vi måste få ett verksamhetsnära lokalt ledarskap som gör att vi faktiskt får personalen att trivas och känna en stolthet att jobba hos oss i Västernorrland inom vård och omsorg. Jag tror att det är den enda vägen. Vi måste få en personalpolitik som gör att man trivs, tycker det är kul att gå på jobbet. Vi har chefer och ledare som ser våra anställda och kan lyfta dem även de gånger det är tufft och jobbigt. Jag tror att väldigt mycket ligger i ledarskap. När jag var ute på verksamhetsbesök så har jag ju träffat avdelningar, kliniker där man har väldigt låg andel inhyrd personal. Och det som är slående, ja, man säger det, ja, vi har en väldigt bra chef, vi har en väldigt bra dialog. Så återigen, med ett verksamhetsnära lokalt ledarskap som lyssnar, då tror jag att vi har en möjlighet att bryta det. För gör vi inte det, då kommer det att gå riktigt åt pipan om några år. Tack så mycket.